Så tar du vår knacka och går in. Jag är din. Stå inte där utanför och tro att du stör. Jag är inte längre någon solitär. Jag har vaknat. Mina vi kan blanda. Förvandla. Svart och vitt. Till någon form av shit. Bort från detta isflak. In i något gemak. Om vi känner oss kapabla till att klargöra ett och annat. Soon.